kommer till lite kolsyra i lungorna. Åh, fy fan! Åh, så man måste ha fått det. Åh, fy fan! Måste jag till dig. Stopp! Stopp! Åh, så kommer det lungor. Jag kommer explodera för fan. Ja. Åh, så drar in det i lungorna. Ja, det räcker. Och nu drar in den här. Du kommer spyda. Folk luggar på det, vet jag. Andas djupt. Fan vad ont det gör. Gå på båten. Det är fint här. Ta lite öl då. Jag håller ut alltså. Fy fan. Ja, långt kom på vägen. Vad ska du prova?